Sänkt skatt för pensionärer, mer pengar till vägunderhåll och kustbevakning och ett slopat tillskott på 5 miljarder till kommunerna. Det är några av punkterna i den budgetproposition som regeringen idag lämnar in till riksdagen. Och det är första gången som en sådan lämnas in av en övergångsregering. Och det gör ju att vi har banat mar ny mark i det här arbetet. Och Vi har varit måna om att försöka sätta en ny och god praxis. Sverige har fortfarande inte en ny regering på plats, över två månader efter valet efter att Ulf Kristersson på onsdagen röstades ned som statsministerkandidat. Socialdemokratiska finansministern Magdalena Andersson och Miljöpartiets biträdande finansminister Per Bolund skriver på DN Debatt att propositionen arbetats fram med utgångspunkt i höstbudgeten 2018. Man skriver att den budget som riksdagen nu får på sitt bord knappast är något partis idealbudget. Den har författats enligt sex principer. Bland annat att det ska vara politiskt okontroversiella förslag och att det som krävs för upprätthållande av nödvändiga samhällsfunktioner ska tillgodoses. I budgeten framgår att skatten kommer sänkas för personer över 65 år som har inkomster mellan 17 000 och 98 000 kronor i månaden. Det rör sig om en dryg miljon människor. En grupp som dock får höjd skatt är de över 65 år med en månadsinkomst över 98 000 kronor. Omkring 8 500 personer. Tillsammans med de tre steg som har genomförts 2016, 2018 och nu då 2019 så är det 96 procent av alla Sveriges pensionärer som kommer att ha fått sänkt skatt. En övergångsbudget ska inte innehålla några nya reformer eller ha en politisk inriktning. Riksdagen kommer att debattera övergångsregeringens budget i eftermiddag och omröstning sker den 12 december.